Först och främst så när vi pratar om domstolar så kan vi göra en inledande indelning, alltså en huvudindelning i olika kategorier som vi sen kommer titta lite närmare på varje kategori för sig. Första kategorin är så kallade allmänna domstolar. Och till de allmänna domstolarna så räknas tingsrätter. Det finns flera stycken tingsrätter. Hovrätter finns också flera stycken i Sverige. Och så finns det högsta domstolen och det är en. Det här är i rangordning så att ärenden överlag prövas i tingsrätter först. Under vissa kriterier kan detta då överklagas till hovrätt och högsta domstol sen. Men det kommer vi titta mer på. Förvaltningsdomstolar. Förvaltningsrätt är den lägsta instansen, hette tidigare länsrätt. Och det är flera stycken. Kammarrätt, också flera stycken. Och sen högsta förvaltningsdomstolen och det är en. Och detta hette tidigare regeringsrätten. Sen har vi olika specialdomstolar. Här tar jag bara två exempel. Det finns flera. Arbetsdomstolen och det är en sådan. Migrationsdomstolar finns flera stycken. Jättekort inledande indelning av domstolarna, de svenska domstolarna. Och vi återkommer som sagt alldeles strax till olika eller mer precist under de här olika kategorierna.